framme vid målet. Vi startade i morse från Bromma och efter att ha passerat aerodromerna i Malmö, Berlin och Wien ligger nu Budapest utbrett i all sin prakt under oss. Det har varit en underbar behaglig dag i aeroplanet och det är bra synd att den här kortfilmen inte får vara så lång att man kan skildra hela färden. Nej, nu gäller det att bara koncentrera sig på Budapest. Donau skär mitt igenom staden, eller ska man kanske säga att den skiljer de båda städerna, för Budapest är nämligen två städer. Där borta på andra sidan ligger Buda med sina höga berg, och överst på fästningsberget ligger Habsburgarnas kungaborg och väntar på sin härskare. Inte långt därifrån reser sig Sankt Gellertberget, på vars krön befästningsforten avtecknar sig. För att få ett begrepp om Budabergens höjd så svänger vi rakt in över Sankt Gellertberget som stupar ner mot Donau. Djupt där nere kan vi se höjdskillnaden mellan gatan ut efter floden och bergets topp. Innan vi tar mark gör vi en lov bort till Margaretaön för att orientera oss ytterligare. Den grönskande spetsiga ön ligger mitt i Budapestbornas älskade Donau och för stadens invånare är hela ön en enda stor park som vi skulle kunna jämföra med stockholmarnas Djurgården. Om ett ögonblick ska vi trampa Ungerns jord efter en dag i luften och vi hinner knappast landa förrän vi har skäl att ropa bada i Buda, bada i Buda. Redan nu börjar härligheten. Vi är framme i badpalatsens stad. Och så står vi mitt i miljonstaden förhäxade. I första ögonblicket blev vi förälskade i Donaudrottningen, underbara, sällsamma stad. Med sin egenartade trollkraft har den fångat våra sinnen. Högt över floden ligger fiskarbastionen som har byggts på de gamla befästningarnas murar. Här försvarade en gång fiskarnas skrå staden mot fiendens anfall. Härifrån har man en hänförande utsikt från de olika loggiorna bort mot Pest som ligger på andra sidan floden. Och där reser sig parlamentshuset, likt ett sagoslott på stranden av Donau. Det är efter Londons parlament världens största riksdagshus. Högt över staden på Sankt Gellertberget har Budapest skyddspatron sitt minnesmärke. Sankt Gellert var en italiensk munk som predikade kristendomen för de hedniska magyarerna. Strax därintill ligger slottet där riksföreståndaren amiral Horthy residerar. Den sagomspunna borgen är omgiven av härliga trädgårdar över vars portar den ungerska sagofågeln Turul svävar. Med majestätiska steg skrider vakten utanför palatsets murar. Där innanför ligger den heliga Stefans kungakrona förvarad i slottets pansarrum. Det var år 1000 som Stefan kröntes till kung av Ungern och hans krona är världens äldsta. Vi ger oss av till Pest på andra sidan där de stora moderna gatorna anger att vi befinner oss i affärscentrum. De ungerska bondkvinnorna som sitter här och säljer sina handarbeten är ett vackert inslag i gatubilden och det ger oss osökt anledning att besöka en av deras byar strax utanför Budapest en söndag. Och här passar vi på att infoga dessa bilder som ger oss en fläkt från Tysklands vilda liv med dess urgamla danser. Thank you.
Det praktfulla millenniummonumentet restes i sekelskiftet och Ungern firade sin tusenåriga födelsedag. Och det skildrar Ungerns historia som är dess konungars. Den okände soldatens grav är en sorgens minnesplats för varje ungrare. Aldrig glömmer ungraren Versaillesfredens grymhet mot hans urgamla fosterland. Och på frihetsplatsen hänger den ungerska trikoloren alltid på halv stång som ett sorgetecken över den orättvisa freden. Och en karta i blommor här nedanför visar att Ungern förlorade 2/3 av sitt land vid freden i Versailles. Budapest har så många vackra slott. Och en dag finner vi det här. Här måtte väl kungen ha bott någon gång. Och nu är det väl ett museum eller något i den vägen, trodde vi, och ställde upp kameran för att ta några meter film. Men hej vad vi bedrog oss. Det var minsann inte något slott, utan ett strandbad mitt inne i stan. Och nu har vi börjat att bada i Buda, och nu är vi så glada så vi hoppar i direkt. Det var ju klart att vi måste titta på stanets lag först, men nu ska vi bada och bada och bara bada. Vi är i världens största, härligaste badstad där man kan leva vecka efter vecka i simdräkt eller shorts. Och där det ena badpalatset överträffar det andra. Man tror faktiskt inte sina ögon. Det finns hundratals storartade badanläggningar och vattnet till alla dessa bad får man gratis. Till jordens innandömen djupt under Donau är rik på strömmande kristallklart vatten. Och utom allt detta så får man dessutom umgås med Europas älskvärdaste folk, majarerna. På Margaretaön träffas hela det unga sportande Budapest och utefter öns stränder upprullas ett passionabelt badliv som tävlar i elegans med Europas förnämsta plager. Här ligger utefter floden en rad av Budapests elegantaste hotell. Margaretaön är en lummig oas. Här badade redan de gamla romarna och drack ur de varma hälsobringande källorna. För tusentals år sedan kallade det Budapest för Aquincum, vilket betyder vattenstad. Budapest har ett tiotal världsberömda varma källor med en temperatur från 26 till 74 grader Celsius. Vattnet i dessa källor är välgörande för reumatiska åkommor och hit kommer sjuklingar från hela världen för att återvinna hälsan. Strax in till St. Gellertberget med dess underbara utsiktliga hotell St. Gellert. Och det är i sanning också ett underbart hotell. Enastående i sitt slag. Eller vad sägs om den här överraskningen som möter de trötta resenärerna när de tar in på hotellet? Hotel St. Gellert har inte endast den här bassängen med de konstgjorda vågorna, utan inomhus har den även en rad förnämliga simhallar, bland annat ett champagnebad med porlande kolsyrat vatten. Men så är det också, och det kan man utan vidare påstå, ett av världens angenämaste hotell. Långt uppe bland bergen finns det också simbassänger.
Och med de här sista bilderna har väl vi i alla fall övertygat om att Budapest är världens mest makalösa badstad. Och nog har man, sedan man har sett det här reportaget, en längtan i sitt hjärta att få bada i Budapest.